30 dagar, 30 nej, så lyder Cancerfondens nya kampanj som håller på under hela april månad. Man ska alltså säga nej till cancer men även säga nej till sina dåliga vanor. För det visar sig nu att en tredjedel av alla cancerfall kan förebyggas genom hälsosamma livsstilsval. Nej, du. Nej. Nej, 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 nej. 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 Hej, hej. Mm. Varmt välkommen hit. Tack. Säger jag till Kakan Hermansson och till psykologen Katarina Blom. Kakan, du har engagerat dig i den här kampanjen Nej till cancer. Mm. Varför då? Ja, min familj och min släkt och liksom den valda familjen, alltså vänner, har varit väldigt drabbade av cancer. Och det är också väldigt vanligt. Eftersom en tredjedel av typ folk i Sverige får cancer någon gång i sitt liv. Mm. Och det är vidrigt. Så då tänkte jag, ja det är klart jag ska göra det här. Vad var det som hände din syster? Min syster fick Hodgkins när hon var 14 och jag var 18. Som är liksom cancer i lymfkörtlarna. Så hon hade det i halsen och i lungorna. Och fick den starkaste behandlingen. Och alltså det är hemskt. Det är alltså vidrigt, vidrigt, fruktansvärt. Och se sin lilla syster så sjuk. Ja. Men hon övervann cancern? Ja. Alltså vann skulle jag inte säga, för det är väl ingenting man vinner, men hon överlevde i alla fall. Mm. Men hon är ju väldigt ärrad idag liksom. Hon har jättedåligt immunförsvar och förra året när hon fyllde 30 så fick hon reda på att hon är infertil. Heter det så? Ja. Att hon inte kan få barn på grund av behandlingarna antagligen. Ja, ja. Och på grund av att man inte har samma... eller då i alla fall, 99. Man inte hade samma planer för tjejer inom sjukvården som killar. Man tog inte ut ägg och så vidare. Men hade hon varit en kille hade man tagit sperma, men nu gjorde man inte det på henne. Mm. Då, om vi backar tillbaka till när din syster insjuknade och när det var som mest akut. Vad lärde du dig? Vad tog du till dig i form av information om cancer och hur den kommer? Alltså då handlade det ju mest bara om att överleva och förbli sane på något sätt. Eftersom det när man hela tiden lever i den här verkligheten att ens lilla syster kan dö, så är det inte som att jag bara, ja, cancer beror på celldelning. Alltså det funkar inte riktigt så, utan det är mer, och min kusin dog samma morgon som min syster upptäckte sin liksom cancer. Han dog av en hjärntumör. Så att liksom, det var väldigt påtagligt hela tiden i vår familj. Jag blev galen liksom av panik och smärta. Men nu har du skaffat dig den här kunskapen om att man kan vara smart och liksom mota cancern i grind. Här jag vet att du har resonerat kring det också. Mm. Att man har kommit fram till forskningsmässigt att en tredjedel av den cancer som drabbar människor kan man så att säga göra livsstilsförändringar för att eventuellt förändra den statistiken. Mm. Men det är väl ändå viktigt att vi så här gör klart att det inte handlar om någon skuldbeläggande. Nej, men gud. Alltså, det var ju det första jag frågade när cancerfonden frågade mig om jag vill vara med där. Bara, men det får inte handla om skuld. Alltså, det säger sig självt att min lilla syster som är 14 år, alltså, hon hade ju inte rökt cigg eller liksom solat. Jag tänker att man måste vara ärlig med det. Oavsett vad du gör så kan du drabbas av cancer. Och jag tänker att det är många som har reagerat på den här kampanjen och tyckt att den är besvärlig för att den heter nej till cancer. För ingen säger ju ja. Men det är också så här... Nu vet vi ju att den här forskningen finns och den pekar på att har vi vissa val i livet så kan vi liksom kapa en tredjedel av alla som insjuknar. Det är ganska mycket. Mm. Då tycker jag med att det handlar om en demokratisk rättighet att få veta vad det är vi kan göra. Mm. Sen är det skitkänsligt. Jag fattar det. Mm. Men om vi tittar på vad kampanjen går ut på och vad man faktiskt kan göra. Vad kan man göra?
Ja, det man har sett i den här studien är då att en tredjedel av all cancer kan förebyggas som på gruppnivå, som en helhet, som befolkning, genom att vi gör olika livsstilsförändrande vanor. Mm. Och det är framförallt inom de fem stora preventionsområdena som Cancerfonden lobbar för i den här kampanjen, som handlar om stillasittande, alkoholvanor, rökning, hur mycket man är i solen och det sista... Nu måste jag säga. Man ska äta lite bättre. Just det, bättre. Processat kött, tack. Ja, just det. Ja. Inte bara kött, utan äta bättre. Ja. Ja, men äta mer grönt, mindre kött, sola mindre, dricka mindre alkohol, röra på sig mer och röka mindre. Exakt. Det är väl liksom... okay, kanske inte, ja. Jag kan ju inte bestämma det, men inte röka kanske alls. Kanske inte röka alls. Nej. Kan också funka. Mm. Mm. Bokstäverna bildar ju ordet smart. Alltså S-M-A-R. Kom du på dig själv? Nej, jag har läst till den informationen. Vi fick den här. Men just den här, smart är ju just den här hur man ska tänka när man då förändrar sina vanor. Precis. Förklara den. Ja, jag tycker att det första man ska göra om man vill förändra en vana i livet är att fråga sig själv, varför vill jag förändra det? Vad är det som är så viktigt med att göra den här förändringen? Mm. Som vi alla vet, tänker jag, så är det väldigt knepigt att ändra vanor i vardagen. Alla som har köpt gymkort i januari vet att det kan vara klurigt att få det att hålla över tid. Och det här har att göra med att vi människor är bekväma. Hjärnan är kortsiktig. Den bryr sig mer om att vi ska ta oss igenom ännu en dag på savannen än att vi ska vara friska och må bra när vi är 70 år gamla. Mm. Så att ändra vanor kan vara lite besvärligt. Och därför så kan det vara bra att ta hjälp av sådana knep som till exempel den här SMART-akronymen. Att man formulerar ett mål i form av smarta termer. Vi såg bokstäverna tidigare och orden skymtar förbi i bild. Vi kan jobba med dem igen så får du bara liksom kort peka på detaljer som, ja, som är viktiga i det här. Så när man vet vad det är man vill göra och varför så kan man kika in här att man... formulera den här vanan på ett specifikt sätt. Till exempel, jag vill börja springa 3 kilometer 2 gånger i veckan. Mm. Och är det här mätbart? Jo, men jag kan mäta det med hjälp av den här lilla appen jag har eller en slinga nära mig som är på 3 kilometer. Sen accepterat handlar om, tycker jag, är det här mitt mål? Äger jag det här målet? Eller är det min familj som tycker att jag borde göra det här? Nej, men det här känner jag är viktigt för mig. Och sen det här realistiskt. Ja, är det här en realistisk förändring? Att man inte börjar med att man ska springa 2 mil om dagen. Exakt. Men det kan man ju inte göra. Och sen, nej, men man kan ju tro att man kan göra det. Och den sista är tidsbestämt. Att hur länge ska jag försöka ge mig på att förändra den här vanan? Ja, men 3 kilometer vill jag springa 2 gånger i veckan. Jag provar det i 4 veckor, så länge som den här kampanjen pågår till exempel. Ja, man kan börja med den kampanjen. Exakt. Kampanjen består av en del sketcher som du har gjort, Kakan. Ska vi... 6 stycken. 6 stycken. Och vi har visat en. Mm. Vi hinner titta på en till. Ja. Till din stora glädje. Nej. Det här går absolut inte för sig. Hallå? Det här, nej, det går inte. Ja, du får ta ut dem. Ta ut dem. Vet du vad? Det här är faktiskt ett blankt nej. Och det måste du förstå själv att det är inte bra. Jag vill inte vara elakt. Det är bara att du måste liksom... Ja, det går inte helt enkelt. Det är liksom... Nej, nej. Så. Det är roligt att du drar ut sladden. Nej, men alltså, man kan inte hålla på sola solarium. 2016. Det blir ett nej. Hur bra är du på att säga nej till de här sakerna? Jag är liksom ganska bra. Alltså, jag är ju manisk när det kommer till att säga nej till sol. Mm. Och jag tjatar så mycket om SPF, solskyddsfaktor, till alla som jag känner och de som jag inte känner. Men jag är ganska bra och jag har också framförallt blivit bättre med den här kampanjen, eller för att vi har jobbat med den här kampanjen. Alltså, ärligt har jag blivit det. Du köpte det direkt. Nej, men om du säger ärligt på slutet så tror jag på dig. Du känns som en ärlig person. Ja, just för att det är så här, inte att det är det här nyårslöftehetsen nu, utan att det är så här successivt och att man kanske lär sig lite under den här månaden. Kakan och Katarina, tack för att ni var här och berättade om den här kampanjen. Den kan man säkert titta på närmare på Cancerfondens hemsida. Absolut. Och på Facebook. Och på Facebook. Precis.